Och välkomna tillbaka till min kanal. Jag ska ta och fixa frukost nu. Men jag vet inte riktigt vad jag vill äta för någonting. Så här blev min frukost. Macka med hummus, avokado och paprika på. Och sen så gjorde jag bara lite te. Klockan har hunnit bli 1 nu. Alltså jag har bara legat här och i sängen. Alltså jag har en jättedålig dag. Alltså hela november och december har bara varit skitdåliga månader. Jättejobbiga för mig. Och just nu är jag bara skitstressad med hur jag ska hinna med allting. För att jag vet ju liksom att jag har dåliga dagar. Så jag har ju förfilmat för att jag ska hinna med julkalendern. Men sen så har det varit värre än vad det brukar vara. Så ja, och jag känner typ så här att jag har ingen motivation kvar till att vlogga varje dag och sånt här. Och jag känner bara att mina vloggar är skittråkiga. Och dåligt gjorda. Och att jag inte lägger ner tiden som jag vill göra på dem. Och jag tycker inte det blir bra. Och jag hatar ju saker som liksom inte jag tycker blir bra. För att jag vill att allting jag gör ska vara bra. Jag mår bara dåligt helt enkelt. Det har liksom så här gått från att jag så här var jättetaggad på att göra detta. Och tyckte att det var skitkul till att nu att jag bara typ känner att det är ett tvång. Och jag har inte lika roligt mer eftersom jag inte tycker det blir bra. Och jag har mått dåligt. Och jag, alltså det är liksom inte roligt för mig att filma när jag mår dåligt. För jag gör ingenting. Och det är liksom så här, när jag tycker saker är tråkiga och ointressanta så har jag väldigt svårt för att genomföra det. Och så är det med vloggandet just nu. Och jag är typ mer så här taggad och ser fram emot januari. När jag kan börja göra vloggar som liksom inte är varenda dag. Utan mer lägga ner tid på grejerna. Jag är mer taggad på att göra det. Och inte så taggad på att göra det jag gör just nu. Eftersom jag misslyckades lite med kolorna som jag gjorde. Chokladkolorna blev bra. Pepparkakskolorna blev också bra. Men de här bryntes saltkolor. Brynt smör och saltkola. De blev inte bra. Alltså de stelnade aldrig. Och de smakade bara salt. Så vi slängde faktiskt dem. För att det var liksom inte ätbart. Så jag ska göra vaniljkolor idag. Det är väldigt simpelt i alla fall. Det är bara smör, vispgrädde, sirap, vaniljsocker och vi ska se. Alltså jag når inte upp här. Så jag får alltid välta den. Strösocker ska vi också ha. Under tiden så tänkte jag bara fylla på den här boken med socker. Den brändes totalt. Alltså jag hatar cola. Alltså det stod att den skulle kokas i 25-30 minuter. Alltså det har gått 10 minuter och den har redan blivit helt jävla brun. Och ändå hade jag den inte på särskilt hög värme för att den inte skulle bränna till. Hatar cola. Ja, så jag är helt utan här i alla fall så får den stena så kan jag slänga den sen och sen så ska jag aldrig mer göra kolor igen. Ja, det får bara bli de kolorna som jag har gjort. Alltså nu, alltså jag gör inte ett till försök. Det gör jag inte.
Alltså jag skulle egentligen slå in alla julklappar idag, men jag är typ inte färdig med dem. Jag känner inte helt att det är färdigt och helvete. Alltså varför blir det alltid så här? Jag kommer sitta typ så här på julafton och göra det sista. Jag har försökt vara ute i god tid, men det har inte blivit så. Jag vet inte, alltså jag tycker det är skitjobbigt med julklappar, för att jag vet ju att jag kommer få julklappar som kommer vara värda mer än det jag kommer ge bort. Och jag mår dåligt över det. Det är därför jag inte tycker om att ge julklappar. För det är liksom så här. Om jag till exempel får en julklapp som är värd 500 kronor. Och så har jag gett bort en julklapp som är värd kanske 100 kronor. Då känner ju jag mig dålig. Vad händer här? Nej. Siri. Det blir våld. Våldet fortsätter. Siri, låt Selma vara. Hon vill inte. Du måste acceptera det. Ja. Nej, men så det blir bara så här jobbigt. Det var samma sak förra året. Nej, men Siri, nu låter du Selma vara. Hon vill ju inte. Hon fräser ju på dig. Nu räcker det. Nå, stackars Simon. Stackars Simon. Så vi får se vad det blir. Hur jag löser det. Men inte idag. Inte idag. Alltså jag tycker verkligen inte om sen de uppdaterar Instagram med hur man tittar på stories. För alltså, som jag har alltid dragit ner för att få bort stories. Men om man gör det nu hoppar man ju bara tillbaka. Alltså jag är inte en person som tycker stories är särskilt intressant. Det är nog därför jag har svårt för att komma ihåg och lägga upp saker på stories. För alltså för det mesta när jag liksom kollar på stories så är det bara jag sitter så här och bryr mig inte ett skit om vad jag tittar på liksom. Det är bara så här några få människor som jag faktiskt kollar på vad de lägger upp. Men annars är det liksom så här, jag bryr mig inte. Vi ska fixa middag nu. Och jag har ingen rolig matlagning att visa. För vi har, eller vi, jag lagar ju maten igår. Vi. Okej, du skalar potatisen. Ja. Ja. Men det är inte så jättejobbigt. Varför gör inte du det då? Va? Om det inte är så jävla jobbigt. Varför gör inte du det då? Vad är det? Vadå? Ja. Gör den där. Nej, det är jättegott. Här är en bit av Siri som jag har klippt av. Jag har bestämt mig för att det kommer faktiskt inte bli en video varje dag till den 31, utan den sista videon i julkalendern kommer ni få den 24, för att jag är väldigt omotiverad till allt det här just nu. Och som jag sagt innan, alltså när jag är omotiverad så blir det liksom, det blir ingenting bra av det. Jag märker så himla stor skillnad på liksom så här vloggar som jag verkligen har velat spela in och varit taggad över att göra och tycker är roliga att redigera. De blir så himla mycket bättre och roligare att titta på än vloggar som jag liksom så här får tvinga fram bara för att det ska så vara. Vi ska iväg så himla mycket kring jul och jag vet att jag inte kommer orka sitta och redigera på julafton efter att vi har varit iväg hela dagen. Kört bil i typ 4 timmar. Kommer hem sen på kvällen så ska jag sätta mig och redigera. Alltså jag vet att jag kommer inte orka göra det. Och sen tyvärr, den här tiden som har varit nu så har det inte varit en bra tid. Det har hänt tråkiga grejer. Jag får tråkiga besked. Fått göra många jobbiga saker. Och jag känner mig ganska trött och ganska slut. Jag har typ massa huvudvärk och jag har typ ont i hela kroppen. Jag känner bara att det blir ingenting bra av det. Jag vill liksom inte. Jag vill inte bara göra saker för att det ska så vara. Jag hatar det. Jag vill liksom göra saker som jag
har lagt ner tid på och verkligen försökt göra så bra som jag kan. Jag hatar att göra halvdana saker. Jag vill ju att saker ska vara perfekt. Jag känner mig väldigt misslyckad med att jag liksom inte har kunnat göra en video fram till den 31. Men det får bli så helt enkelt. Men ni får en video fram till den 24 i alla fall. Så ska jag försöka fira jul utan att behöva stressa över massa saker. Och försöka ta det lugnt. Och sen så kommer jag komma tillbaka igen. Med mina vanliga vloggar. Där ni får hänga med på annat kul. Jag har ganska mycket kul planerat ändå i januari. Så som jag sa innan så är jag mer sugen på att spela in de videorna nu. Än vad jag är på att göra mina julvloggar. Vi ska ta och baka. En liten glad kaka. Nej, men helt annat, jag får panik. Tål från vänster. Nej, för att den är, hej, kolla, den är fuckad där. Den är inte 50 utan den är för liten. Den är fel på förpackning. Alltså, är du med jävligt? Nej, men kolla, den är rätt här från början. Det är därför jag har skurit här från början. Du har skurit på fel sida från början. Nej, för att den här stämmer inte, för den är inte 50. 50, 100. You can put it in the microwave. Hallå. Typ en minut. Hur många? Sådana. Två. In här. Det här är ett mycket mer än en halv. Det här flyttar på. Nej. Vänta, ska man ens blanda ner det nu? Det vet inte jag. Sluta, blanda ner allting nu. Två. Tre. Tre. Ja. Jag vill ha vaniljsocker också. Oj. Men Sebastian. Ja! Ska du prata eller? Så träffar jag att man inte. Hey ho, here she go. You're a little too high, a little too low. Och ska man krafta av det? Nej, det är för man vet inte hur de ska äta frukost. Och dessutom är de inte alls mogna, alltså de var stenhåller. Jag ser mogna ut. Ja, men alltså de var stenhåller och så smakar så här äckligt. Vet inte, ja, så det är gröna. Så jag tror inte du vill ha en. Nej, det är inte alls. De var så roligt. Det här känns ju som det här var alldeles för mycket. Har vi haft i smör, ägg, strösocker, kakao och vaniljsocker, vet man alltid. Look. Gott. Nu kommer jag på varför den var så himla konstig. Jag har glömt att ha i smöret. Standard när jag bakar. Glömmer hälften. Oj, Siri. Bit long to yeah. 40 minutes of neutral farming. Yeah. Not the biggest fan. Vi har haft kakan i ugnen, haft den i frysen för att fuska lite. Så här har vi den. Vi använder vår hjärtform. Så det ser lite ut som ett hjärta. Kattigt. Oj. Oj, jävlar. Kattigt. Ja, den hade behövt stå längre. Så. Den här hade absolut behövt stå och kalla lite mer. För som ni säger, den är väldigt rinnig. Jättegod. Jag ska ta och hoppa in i duschen. Det ska bli så skönt. Jag känner mig verkligen så äcklig och svettig typ. Även fast jag inte är svettig. Men det är bara känslan jag har. Jag försöker liksom så här hitta mitt bästa jobbsätt. Alltså just nu så är ju YouTube mitt heltidsjobb. Och jag har ju liksom inte haft det innan, utan jag har ju alltid haft ett heltidsjobb och YouTube. Och nu så försöker jag ju så här hitta mitt sätt att liksom lägga upp arbetet på ett bra sätt. Och det är ju lite så här svårt, för nu liksom jag bestämmer ju helt hur jag ska jobba. Och
det är lätt att typ så här göra för mycket eftersom man inte har så här fasta tider. Och jag vill liksom inte ha fasta tider, för det tycker jag inte om. Utan jag tycker om att jag liksom kan göra som jag själv vill. Men man måste ju ändå liksom försöka hitta en balans. Och jag har testat lite olika nu under de gående månaderna. De gångna månaderna. Testat att vlogga ofta, testat att vlogga några dagar, lägga ihop till en vlogg. Alltså ni fattar, lite så här olika saker bara för att testa och se vad ni tycker om och vad som är bäst för mig. Och som nu november och december har jag ju testat på att vlogga varje dag liksom och sitta med redigering och sånt här. Ja, så jag försöker ju liksom bara hitta sättet som fungerar bäst för mig. Och liksom hitta ett sätt som är balanserat där jag liksom inte jobbar alldeles så mycket. Som Sebbe sa ju det till mig innan, han bara, ja du lägger ju 12 timmar om dagen, 7 dagar i veckan just nu. Och det kanske inte är så realistiskt. Och jag har inte tänkt på det så. För jag har ju bara tänkt på att jag vill göra det liksom. Men när jag sen tänker på det själv så tänker jag ju att det är ju inte så realistiskt att göra det på det sättet. Utan alla behöver ju liksom vila och få göra lite annat och tänka på lite annat. Så jag försöker så här hitta balansen som är bra för mig, som gör att jag inte jobbar för mycket. Så att jag liksom fortfarande håller kvar vid det här att jag ändå har lite kreativitet. För när jag blir väldigt stressad och så här så försvinner all min kreativitet. Så det vill jag ju inte hamna i. Jag ska testa lite nytt nu i januari och se om det funkar bättre för mig. Så att jag också håller uppe motivationen och tycker det jag gör är roligt, så att det jag gör faktiskt blir bra. Det tycker jag är väldigt viktigt, att det jag lägger ner mycket tid på och producerar faktiskt ska bli bra och jag känner mig nöjd med det. Men jag har så här fått tillbaks lite motivation nu till imorgon när jag ska spela in och de andra dagarna när jag ska vlogga, för att jag kände mig väldigt stressad i hur jag skulle hinna med allting här runt julen och sånt här när vi ska iväg mycket. Och nu kommer jag inte behöva oroa mig för det. Så då känner jag lite att lusten till att göra de andra vloggarna som jag har tänkt göra fram tills den 24, så ser jag lite mer positivt på det och har kunnat få lite mer idéer om hur jag skulle kunna lägga upp det. Medan innan, när jag var så där jättestressad, så orkar jag liksom inte. Så det känns ju skönt, även fast det inte har blivit som jag tänkte mig. Jag håller bara på att fixa vår lilla kvällsfika. Jag har gjort mackor och knäckebröd till oss. Det här vi pratar om, Lugna. Ja, nu. Ja, vad fan det vi skulle göra, eller? Ja. Så vi ska bara kolla på en liten film, äta och sen sova. Så jag hoppas att ni har tyckt om dagens vlogg. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi imorgon igen. Hej då.